ska strax ge oss ut på en liten promenad. Och det här är faktiskt vårt sista klipp här på kanalen. Det har gått väldigt fort. Och jag tänkte att det är ju någonting som vi har lovat er att visa och som ni har velat se. Och det är ju reaktionerna från våra familjer när vi berättade att lilla Nova här skulle komma. Och jag tänker att det är ett ganska bra sätt att knyta ihop den här säcken på också, eftersom det är ju det absolut första som hände och nu är hon ju faktiskt här. Så jag tänkte att vi börjar med att visa hur det såg ut när vi berättade för mina föräldrar. Och det gjorde vi på det viset att vi gav min pappa en present. Och han trodde att det var för att vi ville gratulera för han hade vunnit ett pris. Men det låg ju någonting lite speciellt i det här paketet. Är det säkert? Kan vara lite liten. Ska du skriva på? Ja, men... Nu är det inget skoj den här gången. Nej, jag törs ju knappt då. Jag tar en del i puss. Är du redo för en liten promenad nu, Nova? Är du det? Ska vi kika på hur du såg ut när gammelfarmor och gammelfarfar fick reda på att du skulle komma? Det tycker jag. Det är alltså min farmor och farfar och de berättade vi för på påsken. Och vi var hemma hos dem och så sa vi att vi hade gömt en påskpresent någonstans i deras lägenhet. Och så här såg det ut när de letade. En bulle! Vart är bullen? Djungeln. Vad är det nu? Om du lägger ihop det där så blir det... Jag blir alldeles fel. Ja, nej, det här är en svår rebus här. Nej. Är det sant? Nej, jag dör! Och jag dör och jag dör! Jag tror det sitter trombot. Nej, vad kan jag få på? Och nu ska vi visa när vi berättar för Novas farmor och farfar. Och det gjorde vi med ett kort som vi skrev glad påsk. Glad påsk. Ja. Glad påsk, farmor och farfar. Så nu får ni se hur de tog emot det. Nej! Nej, är det sant? Jag skulle inte gråta, jag skulle bara vara glad ju. Och nu får ni ta en kik på när vi berättar för min farmor och farfar. Och det gjorde vi ungefär likadant som för dina föräldrar. Men på deras kort skrev vi då glad påsk, gammelfarmor och gammelfarfar. Och det tog ju ett tag tills din farmor läste det där kortet. Verkligen. Ta en titt här. Läs i kortet. Ja, men jag har läst. Glad påsk. Va? Nu gick det upp ett ljus. Nämen. Farfar. Ska jag ha det står? Jag begriper inte det. Nej. Men nu är det ju så här då att vi är ju klara, inte bara med den här videon utan på den här kanalen. Och vi vill ju tacka er så himla himla mycket för att ni har följt oss och för era fina kommentarer. Det här har varit jätteroligt och kul för Nova också, tänker jag, att få det här dokumenterat. Så vi får kika tillbaka när vi vågar någon gång i framtiden på hur det var. Men sen tänkte jag också, för i förra klippet så pratade vi om förlossningsberättelsen. Men det var ju egentligen bara halva, kan man ju säga. Och vill ni veta vad som hände sen så kan ni gå in på bloggen och kika. För där har jag skrivit från lustgasen och fram till att hon faktiskt kom. Vilket jag förstår att ni vill veta vad som hände då. Men annars, om ni vill fortsätta följa oss så har vi ju Instagram. Som ni gärna får eller inte prenumerera, följa heter det.
Och har också en egen YouTube-kanal, den heter Amanda Karlsson. Så där kanske vi kommer att publicera lite egna videos framöver. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej.